Välkommen till pianolektion nummer 4. Vi ska lära oss en Astrid Lindgren-låt från Emil i Lönneberga-filmerna. Och den heter Lille katt. Och den går så här. Den går i fyrtakt, så jag räknar till fyra innan jag börjar. En, två, tre, fyra. Känner igen honom, Lille katt. Och vi ska börja med bara höger hand. Den innehåller de här fem tonerna, C, D, E, F, G, som du redan kan. Och vi ska ta den i två pusselbitar. Första pusselbiten är alltså C, D, E. C, D, E. Pausa. Och öva. Och nu är du tillbaks. Kommer pusselbit 2. Och den är lite svårare. E, G, F, E, F, E, G. Ta det en gång till. E, G, F, E, F, E, G. Och här är det viktigt att du behåller fingersättningen. Att du håller det till de här fem. Fast det är frestande att använda de här tre som är duktigare. Låta bli de här som är sämre. Men man kan ju spela med ett finger. Men det har ingen framtid. Tyvärr. Utan ska man spela piano så ska man använda alla 10. Så det blir E med långfingret. Och så lill, ring, lång, pek. En gång till. Lång, lill, ring, lång, pek. Tonerna är E, G, F, E, F, E, D. Ta det en gång till utan att säga någonting. Pausa och öva på den delen, den pusselbiten. Okej? Då är vi tillbaka. Då ska vi göra samma sak, men flytta hela det här paketet ett steg åt vänster. Så då startar tummen på B. Och så blir det samma fingersättning. Det var pusselbit nummer 1. Pusselbit nummer 2 blir då så här. Tonernas D, F, E, D, E, D, C. D, F, E, D,
E, B, C. Och fingersättningen. Lång, lill, ring, lång, pek. Så hela låten med fingersättning blir så här. Tum, pek, lång. Tum, pek, lång. Lång, lill, ring, lång, pek. Tum, pek, lång. Tum, pek, lång. Lång, lill, ring, lång, pek. Och tonnamnen blir C, D, E, C, D, E, E, G, F, E, F, E, D, B, C, D, B, C, D, D, F, E, D, E, D, C. Så. Då kan du pausa och öva på den här melodin. Sen ska vi titta på vad vänsterhanden kan göra. Den kan spela C och den kan spela G. Och här kan du ha nytta av att tänka texten. Lille katt, lille katt. Lille söte katta, vet du att det är mörkt om natta. Och då märker du att det byter ton på katta och natta. Lille katt, se. Lille söte katta, vet du att det är mörkt om natta. Och om man inte vill använda texten så får man tänka takten. Den går i 4/4-takt och då blir det så här. Då räknar jag till 4 och sen spelar jag lika fort som jag har spelat. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2 och 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2 och 3, 4. 1, 2, 3, 4. Och tillsammans så blir det ju så här då. 1, 2, 3, 4. Så. Sen ska vi göra den på ett till sätt. Och då ska vi spela melodin med höger hand, precis som vanligt. Ja, jag kan ta det. Jag brukar göra en liksom bild av den här när jag lär ut den. Och det är så här. 3 steg upp.
tre steg upp. Samma, lill, ramla, ångra och ramla. Tre steg upp. Tre steg upp. Samma, lill, ramla, ångra och ramla. Och klart. Ta det en gång till. Tre steg upp. Tre steg upp. Samma, lill, ramla, ångra, ramla. Tre steg upp. Tre steg upp. Samma, lill, ramla, ångra och ramla. Och framme. Så, då ska vi göra den på ett tredje sätt. Och då ska du spela melodin med höger hand, som vanligt. Du kan stoppa och öva när du vill. Men, den här tredje varianten på den här. Då ska du spela, starta på C. Och spela melodin som vanligt. Med vänster handen så ska du använda de här fem tonerna. A, B, C, D, E. A, B, C, D, E. Du ska alltså starta på E med vänster handen och C med höger handen. Och sen ska vänster handen liksom härma höger handen. Det blir som spegelvänt. Så det blir samma fingrar men olika toner. Och då låter det så här. En, två, tre, fyra. Okej, alltså vänsterhanden gör spegelvänt. Så när högerhanden flyttar ett steg åt vänster så flyttar vänsterhanden ett steg åt höger. Alltså mot mitten. Starta på C och E. Men då ska vi avsluta det här. Då ska jag byta ljud. Då ska jag ta... Då ska vi se. När man byter ljud, då heter det voice. Och det engelska betyder röst. Och så kan man titta här. Och då väljer jag strings. 070 var det på den här. Och det kan vara olika siffror på olika pianon och syntar och sådär. Strings, det betyder stråkar. Alltså en massa fioler. Nu kan du välja något annat ljud. Och så ska vi spela tillsammans. Nu spelar jag med stråkljud. Så va. Och du kan spela med vilket ljud du vill som du tycker passar till det här. Trumpet eller flöjt eller gitarr eller vad. Det finns alla möjliga ljud att välja. Och de väljer man på voice. V-O-I-C-E. Okej. Och då kan vi spela tillsammans. Och då måste vi räkna. Då måste vi räkna lika fort. Och spela lika fort.
Annars blir det ju konstigt, va? Och det vet du. Okej? Okay? Är du med? En, två, tre, fyra. Sådär. Okej, då är det slut på lektion 4. Så får vi se vad jag hittar på lektion 5. Det vet jag inte riktigt än.